tillbaka. Jag mådde otroligt dåligt efter förra inspelningen. Så idag så ska vi må bra. Idag ska vi dedikera till livslust och glädje och harmoni. Vi ska spela det spelet som jag älskar mest i hela världen. Det enda som ger mig någon lycka i livet. Fortnite! Nej, vänta, varför funkar det inte? Syns då? Nej, snälla, ifall det här inte funkar så vet jag inte vad jag gör. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Det är problem, jag ringer till Felix. Tjena. Felix, det är problem. Varför syns inte mitt gameplay här? Det är Fortnite time! Om den här videon får 5 likes så kommer jag att köpa ett battle pass. Än så länge så får vi nöja oss med den här lilla jäken här. Vi övar lite som vanligt. Så länge mitt target står blickstill så kommer det här bli fantastiskt. Lite bookshot. Det är en ny season. Unfamiliar territory. Vi drar mot hålet. Det upphöjda hålet. Oh, de har fått en liten båt här. Kaptenen, captain of the castle. Oh, vad kan jag göra? Vänta. Oj, oj, vänta, nej, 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 nej. Men vad fan? Vad gjorde jag nu då? Varför fanns den funktionen? Varför skulle jag vilja ta mig ifrån båten? Okej, vapen, fort som fasen. Här har vi ett litet pissvapen. Jag vill ha guld. Let's go out in the open. Bra, vi är redo att möta vilket. Oh, jaha. Okej, okay. Ja. Bara vin, bara vin. Så, bra. Oh, yeah. Nej, vänta. Nej, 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 nej. Jag är fast. Hur? Hur? Nej, men gud. Men hur tar jag mig härifrån? Nej, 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 nej. Vad är det här? Vi är i cirkeln. Oh, Jesus. Jag har skaffat mig en livskamrat. Oh, shit. Oh, shit. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Ah. Oh, jag snodde den! Jag fick den till! Fuck you! Nej! Ah, yeah! Oh! Jag vet ju vad det är. Jag är inte dum i huvudet. Ah, ting som skulle kunna... Ah, nej. Jag behöver hila mig. Jag behöver hila mig. Don't mind if I don't! Fan! Nej! Okej, igen. 50 stadiga kills, clear death. Han dödade min gris också, vilket litet... Som moral support så har vi både Jörgen och Simon Lucetti. Så det här kan inte gå fel. Ifall någonting går fel så är det på dem. Var är du? Jag hör att det är någon här. Kom nu! Åh, nej! Men det kan vara ingenting, ja! Ja! Okej, okej. Var är du? Kom igen, kom igen, kom igen! Nu, nu, ja! Nyckel. Vad jag ska göra med den vet jag inte, men jag kan ta den. Det luktar 50 kill, zero death om den här. Åh, fy fan! Oj, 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 oj! Låt oss sända den bärande väggen. Nej, nej, nej! Och nu tar hon alla mina fina saker. Eller? Hon dissar mina fina saker. Vem fan tror hon att det är? Igen. Kom fram då. Kom fram. Kom igen. Ja! Yeah! Okej, vi gör oss redo för kamp. Nej. Mer. Jag känner mig reckless. Jag känner att jag kommer ta risker som jag kommer ångra i efterhand. Vad gör den här? Vi mobbar den tillsammans. Shit, jag och min kompis. Det är inget som för människor samman mer än att mobba en ensam, oskyldig person på sin lilla bil. Oh, okej. Okay. Den här, jättegärna. Låt oss dricka den. Allting är open. När det är någon exakt precis utanför. Ja. Ja, exakt. Ja! Mer! Men låt mig komma ner. Ja, men herregud. Nej, nu är jag fast. Den här ska ju växa ett berg. När kommer berget? I spied with my little eye. Lite skjutning hitåt. Var? Hallå? Nej, nej, nej! Var? Var? Nej! Okej! Okej!
Nej! Gud! Mig! Det känns som att det har blivit väldigt mycket svårare än vad det var innan. Vad är det som har hänt? Vi hoppar på den här lilla utbucklingen här. Det här har jag aldrig sett innan. Vad är detta? Nej! 98! Vad i hela friden? Inte mitt fel. Jag glömde switcha från helkamera till spelkamera. Inga bevis, inga nämnda, inga klämda. Det där hände aldrig. Vi såg ingenting och därför så hände det inte. Ifall ett träd faller i skogen har det verkligen... Nej, vänta. Nej. Om ett träd faller i skogen men ingen ser eller hör det falla har det verkligen... Jag ville ju att det här skulle vara en lugn och skön video. Det här var någonting som skulle få mig att slappna av och må bra. Jag mår inte alls bra. Du, vad den här micken luktar andedräkt. 50 kill, zero death. Jag känner dig i mig. Var är du? Var är du? Jag känner hybrisen växa inom mig. Ingenting kan stoppa mig, ingenting kan döda mig. Jag är oövervinnlig och kommer leva för evigt. Kom hit! Var? Var är du? Hallå? Var? Och den vill du ha? Var? Det är för svårt. Om jag inte får mer än 4 kills på den här videon så kommer jag korsfästa mig själv. Varför händer allting ont? Alla bra människor. Jag är ändå en fin person som tar hand om alla och hjälper till. Allmänt trevlig och snäll person som alla tycker om. Varför blir det så här? Vi kör! Men gode gud! Så! Nej! Hon skjuter på mig och sen sticker hon som en lilla fejs. Men låt mig komma förbi! Nej! Oj, okej. Okay. Nej, men det gick bra. Ja, nu är det mycket nu alltså. Så. Vi är uppe på 3 kills nu i alla fall. 4. 50 minst ska det bli. Au. Var är du? Där är du. Det är bra. Nej! Oh, den är bra! Den är så att du kan glida och skjuta samtidigt! Snälla, låt mig döda henne! Snälla! Ja! Oh. Jesus Christ, jag har inte mycket liv kvar nu. Nej! Jag slår i min tand i micken. Satan! Är den kvar? Den är kvar. All lyckan jag hade i mitt liv är förstört. Ångest, ilska och sorg. Ner på den lilla ö-penisen här. Nu är den penis, för nu är jag sur. När jag är sur så är allting känslorgan. Jajamän! Den är mig redo för att möta döden. Låt oss slå en person som bara oskyldigt sitter och äter sin grav. Jag hatar alla så jävla mycket. Det är så otroligt tråkigt när man tror att man ska ha kul och allting bara blir besvikelse. Pick a fruit. Nice, guldvapen. Och sluk eller duk också. Men snälla. Jajamän. Och nu har jag ingen ammo kvar på den här. Vi behöver mer. Vi behöver utöka. Vi utökar! Den hårdaste utökningen som någonsin har skett. Vi behöver ju dra, ser det ut som. Och det kan vi väl göra för all del. Jag är arg. Och vad gör man när man blir arg? Man tänder eld på skiten. Jäklar! Okej, jävlar! Okej. Nej! Jag vill ha shield! Ge mig så, tack! Jag känner mig på humör för lite rampage. Rampage style. Let's go! Ja! Rampage style. Kan jag gå in här? Hallå? Nej? Varför? Nej, jag kommer aldrig nå dit med den här. Balls to the walls attackera. Ja! Ja! Oh! Oh! Krona! Kronprinsen är här! Hopp.
Det är Darth Vader, han är här för att ta mig igen. Men nu har jag övat. Jag har övat. Nej, nej. Hur går det så jävla dåligt? Jag kommer ta ut all min ilska på den här stackars barbröstade mannen. Vad får du att tro att du kan stå här och f***a ut dig på det här viset? Nu vet jag inte riktigt vad jag går emot. Men någonstans ska vi ju. Alla vägar leder till Rom. Alla vägar leder till plats jag vill till. Bastrowals. Jag smyger mig på dem uppifrån. Jajamän! Han sköt ju mot någon. Var är den? Vänta, va? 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 Nej, vänta. Nej, nej, nej. Aha! Nej! Ha! Ha! Var? Ja, där. Nej, nej, nej! Ja! Ohoho! Kom hit. Det går ju inte. Allt jag begär är 50 kills, zero death. Jag måste konfrontera någon.